Nåja, gott folk. Välkomna till det husdjursstödinfo. Det här idag så ska vi berätta lite om det här djurstödet för 2023. Och programmet och så jag, Jan Asplund, bör. Och jag berättar om EUs djurbidrag och ersättningen för djurens välbefinnande. Och så tar Teresa Hågnäs pratar om nordliga husdjurstöd. Och efter det så kommer Ulrika Granfors att berätta om ekohusdjurstöd. Och efter det då så är Dennis Jakobsson som berättar om lantraser. Och Roger Bertils om allmänt om djurstöd 2023. Och vi på tjänsten och aktiv jordbrukare och sånt. Och till sist så är det Fredrik Rannas från ÖSB som kommer till berätta om uppbetalningstidtabeller och sånt. No ja, som sagt, jag heter Jan Asplund och har varit med i ett år. Inte alls fullärt, inte halvlärt heller. Ögonen har varit sämre och öronen också, men vi kör på. Det här. Vi börjar med det här EU-finansiera djurbidraget. Och från och med i år nu så det enda två djurslagen som får helt EU-finansierat djurbidrag är tjurar och bidrag för slaktlamm och slaktkillingar. Och det här bidrag ska sökas årligen i Vipotjänsten. Och i år då så är det här ansökningstiden han börjar i måndags och håller på till 24 i första. Så är det hoxpåhet att man lämnar in deltagaranmälan. Och till det ser ni länk som ni kan gå in på om ni vill se lite närmare på. Och det där. Och nytt för i år kan man säga, alltså jag var ju redan i fjol så började vi prata om det här referensdatumen. Men just de här referensdatum nu så gäller EU-finansierade djurbidrag. Och bidrag beviljas endast för det djur som en bidragssökande har i sin besittning på referensdagen. Och uppgifterna på djuret ska vara korrekta senast på referensdagen. Och minst följande uppgifter måste vara i ordning och up to date. Är könet på djuret och anmälning om ankomst och utmönstringar. Och referensdatum för tjurar i år så är 31 i första. Referensdatum för slaktlamm och slaktkillingar så är 10 i första, eller va 10 i första, och är djur som föds senast 10 i första och som ska anmälas då senast 10 i första för att få bidrag. Det slaktlamm och killingar som är födda efter det så har referensdag 1/6/23. Och det är djur som har fötts och registrerats senast 1/6/23. Alltså är väldigt viktigt att där har man inte under 3 månaders tid på sig att anmäla födslar, utan det ska ses på en gång i princip kan man säga. Alltså det måste vara, om djuret är fött 1/6 så ska det anmälas 1/6 för att du ska få bidrag för slaktlamm och slaktkillingar. Och ett djur berättigar inte till bidrag under stödåret om det föds efter referensdagen eller anländer till gården före referensdagen men
registreras till djurregistret efter referensdagen. Till exempel en tjuno som har kommit, har det här kommit till gården, säg nu 25:1, och den blir anmäla det här första i andra. Så då har referensdagen farit för det djuret för detta år. Också om gården som har haft djuret i djurregister på referensdagen inte har ansökt om det här EU:s djurbidrag, så kan inte heller följande ägare få bidraget detta år. Så därför är det väldigt viktigt att allgårda som säljer tjurkalvar så ska anmäla det här och gå med i det här systemet. Alltså en tjur då, för att den ska få tjurbidrag för år 2023, EU-tjurbidrag. Så man ska ansöka om EUs tjurbidrag senast 24:1, 2023. Och en tjur då, så är ett nötdjur av hankön med registeruppgifterna korrekta och up to date i Livsmedelsverkets nötregister 31:1, 2023. Kolla två gånger att det är up to date i Livsmedelsverkets register. Det har varit fall där jag kunde vara OK i det här min gård, men inte Livsmedelsverkets nötregister. Och det är det officiella registret som de här uppgifterna blir plockade ifrån. Så det är där som det måste vara i skick. Det här djurhållningsperioden då, för i år, så är minst 60 dygn utan avbrott efter att ålderskravet har uppfyllts. Och djuret blir som stöddugligt vid 11 månaders ålder. Det finns som inte övre åldersgräns. Och fast tjuren har fått tjurbidrag i fjol, så kan den få i år. Till exempel avelstjurar kan få det här bara de uppfyller kraven. Och från och med i år nu då, så kan tjuren kan bara få tjurbidrag en gång under sin livstid. Och det här tjurbidrag betalas åt den stödsökande som först uppfyller dessa uppgifter och krav. Och är 150 euro per djur i bidrag. Jag har här ett exempel på en tjur. Säg nu en tjur som är över 11 månader 1:1. Så då börjar den samla djurhållningsperiod dagar 1:1 och 1:3, så har den uppfyllt 60 dygn djurhållningsperiod. Då betyder det att det här djuret kan skickas till slakt eller försäljning tidigast 2:3, inte på den dagen som stöd har sista dagen på djurhållningsperioden, utan alltid dagen efter. Och denna tjur så är berättigad till tjurbidrag 2023. Samma tjur över 11 månader inleder djurhållningsperioden 1:1 till 1:3, men skickas till försäljning samma dag 1:3. Den får ej tjurbidrag 2023. Åtminstone åt den ägare som hade haft den i registret då, eller i sin besittning i början av året. Och det tredje exemplet då, samma tjur som är 11 månader.
såldes till Livs första i tredje. Och då började den samla tjurbidrag andra i tredje 23 för den nya ägaren. Och förutsatt att den nya ägaren har tjuren över 60 dygn och att registeruppgifterna har blivit uppdaterade inom 7 dygn efter köpet, så får den nya ägaren tjurbidrag 2023. Och då har vi bidrag för slaktlamm och slaktkillingar. Det förutsätter att djurhållaren har senast 24.1. ansökt om EUs bidrag för slaktlamm och slaktkillingar. Och djuren får vara högst 12 månader gammal vid slakt. Och så ska slaktas på ett av Livsmedelsverket godkänt slakteri. Slaktvikten ska vara minst 18 kilo för slaktlamm och 10 kilo på slaktkilling. Och djuret får ej ha fått avkomma. Och under stödåret så ska det ha vistats på gården utan avbrott i minst 10 dagar före slakt. Alltså en 10 dagars djurhållningsperiod har slaktlamm och slaktkillingar. Och det här bidraget betalas på basen av uppgifterna som anmälts till får- och getregistret. Och slaktkroppen ska vara tjänlig för människoföda. Det vill säga får inte vara helkasseringar eller djuret får inte ha dött på vägen till slakteri. Då tar vi och fortsätter med ersättningen för djurens välbefinnande. Det här är lite gammal skåpmat, det här att vi tar nog gå igenom med att vad är målet med det här ersättningen för djurens välbefinnande. Det är som det här bidraget säger att det ska förbättra djurens välbefinnande och så ska det främja en mer artspecifik skötsel av produktionsdjuren och öka jordbrukarnas medvetenhet om de faktorer som inverkar på djurens välbefinnande, också via rådgivning. Och uppfylla konsumenternas förväntningar och se bättre ut i deras ögon. Och till exempel betesgång förbättrar djurens välbefinnande och påverkar också landskapsvården och miljön. Ansökningstiden för djurens välbefinnande i år så öppnades i måndags 9:e och håller på till 2:a. Och nytt för i år så är ju att det går att anmäla endast via Vipu. Ansökan går endast via Vipu. Och där förbindelserna är ettåriga, alltså är från 1:a till 31:12. Och fast man ansöker om det här stödet först nu, så skulle kraven börja gälla redan vid 1:1. Och i det här bidraget så grunduppgifterna så att säga baserar ju på uppgifterna i djurregistret. Alltså man får ju stöd per djurenhet. Och då förutsätter jag att alla anmälningar ska vara gjorda inom utsatta tider. Exempel födelsköp, försäljning, förflyttning och dödsfall. Och samma sak är det för får och get. Födelseanmälningarna så får ju vara 3 månader som det är lagstadgat. Men annars så är det 7 dygn som gäller. För svinens del så är det ju 7 dygn för köp och försäljning. Och så är det ju 3 gånger per år för det här djuranmälan. Som jag har varit. Och där stödet betalas då på basis av det genomsnittliga antalet djur per djurgrupp.
som var beräknad enligt djurregistren under stödåret. Och med det här stödet så den här ersättningen betalas bara för åtgärder som är strängare än djurskyddslagstiftningen. Och det här minimiantal djurenheter måste uppfyllas hela tiden. Då förutom vid produktionsuppehåll som ingår i produktionen, till exempel omgångsuppfödning. Och så har vi ju olika djurenheter som ska uppfyllas på olika djurslag. För nu är det minst 15 djurenheter. Får och getter är det minst 5 djurenheter. För svin så är det 15 djurenheter. Och för fjäderfä så är det lite beroende på sort. Per höns så är det 14 djurenheter. Och kalkoner och broiler så är det 60 djurenheter. Och här ser ni djurenhetskoefficienterna inom ersättningen för djurens välbefinnande. Och det här samma koefficienterna används inom andra bidrag också, till exempel det nordliga. Det här angående de åtgärderna i ersättningen inom alla djurslag i år så har ju försvunnit en del åtgärder och kommit till nya. I stora drag så är det lite mindre eller färre åtgärder som finns från och med i år. Och bakgrunden till att det ska förenklas och vara lättare att mätas och sånt. Ja. Vid åtgärder för ersättningen för nötkreaturs välbefinnande så är välbefinnandeplan. Den hade vi redan i fjol. Nytt med det är ju att den är obligatorisk. Och det är för alla djurslag om man ansöker om ersättningen för djurens välbefinnande så är välbefinnandeplanen obligatorisk. Och så har vi förbättrande av förhållande för kalvar, förbättrande av förhållande för nötkreatur av hankön, betesgång för ungdjur, betesgång för dikor och mjölkkor, utomhusvistelse för nötkreatur, kalvnings- och behandlings- och sjukboxar för nötkreatur. Och välbefinnandeplanen för nötkreatur gäller då alla gårdens nötkreatur och är obligatorisk. Den betalas för alla djurgrupper. Och gården ska ha en välbefinnande plan från början av förbindelseperioden. Och välbefinnande planen ska bifogas ansökan senast andra. När man lämnar in det här ansökan. Välbefinnandeplanen uppdateras årligen och ska innehålla utvecklings- och gårdspecifika åtgärder för nötkreaturens välbefinnande, hälsovård och biosäkerhet. Samt beskrivning av gårdens förhållande och produktionssätt. Nytt för i år det här så är det att man också för nötdjurens del finns det en punkt som man ska förklara hur man har beaktat det här klimatmålen i utfodringen. Till exempel andelen grovfoder och tillsatsämnen i kraftfoder, till exempel vegetabiliska oljor och kross. Tekniken vill lite spela.
Nåja, i den här välbefinnande planen då så ska beskrivas förhållande på djurhållningsplatsen, till exempel beskrivning av ladugården och avdelningar, utfodring, utgödsling med mera. Och hur man genomför produktionen. Och beredskap för funktionsstörningar. Jag brukar säga att förr i världen så hade vi ju en plan som hette plan vid händelse av funktionsstörningar och han kan man ju till långt använda. Och för varje djurgrupp ska finnas en ikraftvarande utfodringsplan. Och denna bilaga då så ska bifogas ansökan senast andra i andra 23. Och samma sak är det med foderanalysen. Och det här skulle väl behöva i PDF-form för att man ska kunna få lagt det med. Och så ska man också berätta om sjukdomsskyddet på gården. Och förbättrande av välbefinnandet. Och här kan man ju få från en hälsovårdsplan. Och också eventuella observationer och utvecklingsbehov. Och det här, den här ersättningen då så baserar sig på tid och som är tid, tar att göra upp planen och bortåt. Och planeringen av utfodring med mera. Där ser ni en länk till botten på de här planerna. Och åtminstone på nödsidan så skulle väl behöva en helt ny plan i år i och med att det är en ny punkt med där. Så. Då har vi den här åtgärden förbättrande av förhållanden för kalvar. Så gäller alla gårdens nötkreatur under 6 månader. Det här utrymmet då så ska vara välströjat med mjuk liggplats och helt golv. I gruppboxen ska varje kalv ha ett utrymme på 2,25 kvadrat. Och ända från födsel upp till 6 månader. Till exempel en kalv plus moder har ett utrymme på 10 kvadrat som inbegriper liggbås, kalvgömma, gödselgång. Är kalvarna fler än en så var det 2,25 kvadrat till per kalv. Alltså har en ko 2 kalvar så ger 10 plus 2,25. I kalvningsboxar då så räcker det att kon och kalven har 9 kvadrat. Och om det i samma grupp finns över 6 månader gamla nötkreatur så krävs också för dem 10 kvadrat. Så ge lite frågan om utrymmet i DNAs och om man har mycket över 6 månaders gamla nötkreatur i samma grupp med moder och kalv så kan ju en löns till balkov och ha dem i skilda grupper. Så behöver man inte ha så mycket utrymme. Och det här utrymmeskravet så gäller även när djuren är på bete. Så som exempel då, om gården har 60 dikor och alla kalvar på våren så ska det finnas utrymme 60 stycken gånger 10 kvadrat. Lika med 600 kvadrat. Om man ansöker om den här åtgärden. Och avvarna kalvar som är minst 1 månad gamla ska ju hållas i gruppboxar om inte är befogat av
veterinärmedicinska skäl eller aggressivt beteende. Och angående råmjölk och dricksutfodring, så på gården ska alltid finnas fryst mjölk, råmjölksersättning eller råmjölksbooster för kalvar. Och där råmjölkens kvalitet så ska mätas, ett sådant antikroppsvärde, BRIX-värde, ska mätas för frysning. Och så ska föras bok över den frysta råmjölken och värdet. Så mätresultat och datum. Och om man använder sig av råmjölksersättning eller råmjölksbooster, så ska man bevara en kopia av köpkvitto. Då har vi den här åtgärden förbättrande av det förhållande för nötkreatur av hankön. Och det gäller alla djur av hankön mellan 60 och 18 månader. Och varje djur ska ha ett utrymme på minst 3,5 kvadrat i varma stallar och minst 5,5 kvadrat i kalla stallar. Och liggplatsen ska vara minst hälften av minimigolvytan. Och liggplatsen ska vara välströad, mjuk och ha helt golv. I boxar med spaltgolv ska på liggplatsen användas gummimatta eller så gummibeklädd spalt. Och djuret får inte hållas uppbundet om det finns någon tillfällig orsak till det. Och över 8 månader gamla nötkreatur av olika kön får inte hållas i samma box, med undantag av avelstjurar. Och på Highland Cattle är det 10 månader. Och så åtgärden betesgång för ungdjur. Alla gårdens nötdjur av honkön mellan 6-24 månader. Och djuren ska gå på bete minst 90 dagar om året. Och det ska föras journal över vilka djur som går på bete och när. Och om man ansöker om den här åtgärden, så kan man också ansöka om åtgärden uthusvistelse för nötkreatur. Men då är det den här minimikravet 90 dagar plus den andra åtgärdens krav 120 dagar som gäller, alltså 210 dagar. På det här gården med ekologisk husdjursproduktion så kan inte ansöka om denna åtgärd. Inte heller djur som föds upp utomhus, till exempel Highland Cattle och bison. Då har vi alla betesgång för ungdjur och alla gårdens nötdjur av honkön mellan 6-24 månader. Djuren ska gå på bete minst 90 dagar om året. Men har vi nog. Ursäkta. Det var en upprepning, men det är bra att det upprep. Då har vi betesgång för dikor och mjölkkor. Så gäller alla gårdens nötdjur av honkön över 24 månader. Och djuren ska gå på bete minst 90 dagar om året. Och så ska jag föra journal över vilka djur som går på bete och när. Och samma som hade föregående åtgärd, så kan ni både med ekologisk husdjursproduktion eller djur som föds upp utomhus, till exempel Highland Cattle och bison, ansöka om denna åtgärd. Och då har vi där utomhusvistelse för nötkreatur. Så gäller alla, märk väl alla, gårdens minst 6 månader gamla nötdjur. Och djuren ska få vistas ut minst 120 dagar om året. Och samma som i de här föregående åtgärderna, så ska föras journal över vilka djur som vistas ute och när. Och som jag sa förut, så kan åtgärden betesgång för ungdjur
också väljas om man ansöker om denna åtgärd. Men då är kravet 120 plus 90 dagar. Och samma sak med både med ekologisk husdjursproduktion eller Highland Cattle och Bison kan ni ansöka om det här. Och då har vi kalvnings-, behandlings- och sjukboxar för nöt. Och hedan efter är det här bara en åtgärd. Förut så har det varit två. Och för varje påbörjat 20-tal djur av mjölkkor och dikor ska finnas minst en fast eller monterbar fristående box. Och det här gäller då för sjuka och kalvande eller kalvande kor. Minst 9 kvadrat per djur. Och maskinell mjölkning av mjölkkor ska vara möjlig. Liggplatsen ska ha helt golv och vara välströad och mjuk. Och då har vi samma åtgärd, men på nötdjur som inte kalvat. Så är för varje påbörjat 50-tal nötdjur som inte kalvat ska finnas minst en fast eller monterbar fristående box. Är djuren under 12 månader så räcker det med 6 kvadrat och är de över 12 månader så är 9 kvadrat. Och liggplatsen ska ha helt golv och vara välströad och mjuk. Och här har jag har två exempel på det här. Det är ju så enkelt som vi ska försöka gå igenom en lite det här så kanske är klarar. Till exempel en gård som har 70 mjölkkor som kalvat, 40 nötkreatur som är yngre än 12 månader och 40 nötkreatur som är minst 12 månader och som inte har kalvat. Med mjölkkorna så är det ganska enkelt. För en box per varje påbörjat 20-tal mjölkkor. Har man 70 stycken då så kräver det 4 stycken boxar. A 9 kvadrat. Och antal boxar för andra nötkreatur. Så är en box per påbörjat 50-tal djur. Så i och med att han har 80 stycken djur så ska det vara två boxar. Bara den ena boxen 6 kvadrat och den andra 9 kvadrat. Så totalt 15. Så den sammanlagda boxutrymmet som behövs så är då 36 kvadrat för mjölkkor och 15 kvadrat för andra nöt. Lika med 51 kvadrat. Och det var enkelt. Vi tar följande som är lite knepiga. En gård har 21 mjölkkor som kalvat. 60 nötkreatur som är minst 12 månader. Som inte kalvat och 20 nötkreatur som är yngre än 12 månader. Antal boxar för mjölkkor. Så är en box per påbörjat 20-tal. Lika med, det ska vara två boxar. Och antal boxar för andra nötkreatur. Så ska jag vara en box för varje påbörjat 50-tal djur. Och då hade vi över 12 månader. Då är de 60 stycken. Då ska jag vara två boxar. Som är 9 kvadrat styck. Och här så är lite knepiga. Eftersom djuren under 12 månader då är under 40 stycken. Alltså det ska vara en box per påbörjat 50-tal djur. Och till det har vi nu 60 stycken. Plus 20 stycken 80. Och det här, den äldre modellen,
så kräver två boxar som är 9 kvadrat. Så räcker det totalt med två boxar. Skulle det här ha varit tvärtom, att det här den de, ska vi säga, under 12 månader skulle ha varit mera, så skulle jag måste vara en box till. Men som i det här fallet för mjölkkor, 21 stycken, så ska det vara två stycken boxar, 9 kvadrat, lika med 18 kvadrat. För andra nötkreatur så blir det två boxar gånger 9 kvadrat, totalt 18. Det totala antalet utrymme, 18 plus 18 kvadrat, så är 36 kvadrat. Alltså i den här åtgärden så ska jag nog som själv jag sitta och fundera. Bör alltid med till räkna det här korna först och sen de som är minst 12 månader och till sist den som är under 12 månader. Det vet om ni var kloka på idéerna, men det går nog hem bara ni skoda på det flera gånger. Och jag ser beloppet av ersättningen för nötkreaturs välbefinnande i år. Och då har vi villkor för får och getters välbefinnande. Det här är samma sak där ersättningen betalas bara för åtgärder som är strängare än djurskyddslagstiftningen. Och minst 5 djurenheter ska uppfyllas hela tiden. Och åtgärder för i år då, så är den här välbefinnande planen som är obligatorisk. Förbättrande av det förhållande för får och getter. Och betesgång för får och getter. Och den här välbefinnande planen för får och getter, så ska följas av alla gårdens får och getter. Ska uppdateras årligen. Och ska tillsammans med foderanalys och utfodringsplan per djurgrupp bifogas ansökan senast 2/2/23. Och det ska finnas för varje djurgrupp en giltig skriftlig utfodringsplan som baserar sig på kalkyler och grovfoderanalys. Fårens tillväxtstadium, produktionsnivå och kedja i produktionsperioden samt getternas tillväxtstadium. Och det ska finnas en separat utfodringsplan för åtminstone inomhus- och utomhusutfodringen. Och så ska det finnas tillräcklig tillgång till grovfoder och hela tiden tillräcklig tillgång av vatten av god kvalitet. I planen så ska beskrivas då det här förhållandet på djurhållningsplatsen, genomförande av produktionen, beredskap för funktionsstörningar och som sagt ska finnas utfodringsplan och foderanalys som ska bifogas senast 2/2. Och där sjukdomsskyddet på gården så tagas från hälsovårdsplan. Och samma sak, där förbättrande av välbefinnandet och eventuella observationer och utvecklingsbehov. Och ersättningen baserar sig på tid och, som är att göra upp planer och kostnader för foderanalyser och planering och utfodring. Och där ser ni en länk då som man kan klicka på och slipper man i botten. Och man ser en botten på det här välbefinnande planen så att säga. Som man får fylla i. Och så har vi åtgärden förbättrande av förhållande för får och getter.
och gäller alla gårdens får och getter. Och i groppboxarna ska vara välströda, ha mjuk liggplats med helt golv och alla ska kunna ligga ner samtidigt. Om de hålls kortvarigt ensamma så boxen ska vara minst 2 kvadrat och vara formad så att det här djuret kan vända sig och se andra djur. Och djuren ska hållas i groppboxar förutom av medicinska skäl eller aggressivitet. Och vaggen och bocken ska ha minst 2 kvadrat i sitt förfogande. Då har vi lamningsbox och lammkammare. Så tackor och dess nyfödda lamm ska ha en lamningsbox som har en golvyta på minst 2,2 kvadrat och som kan värmas upp eller vara värmeisolerad. Och lamm ska ha en lammkammare från 2 veckors ålder till avvänjning. Och så sjuk- och behandlingsbox, så ifall det finns flera sjuka djur samtidigt i boxen så ska det vara möjligt till balka av. Och boxen ska ha helt golv och liggplatsen ska vara välströad mjuk och det ska vara möjligt att värma djuret. Och det ska vara minst 2 kvadrat. Minst 3 månader gammal får och getta. Och så har vi åtgärden betesgång för får och getta. Och den gäller då alla 3 månader gamla. Och får och över 12 månader gamla getter. Och fåren och getterna ska släppas på bete under minst 90 dagar. Och för vaggar och bockar kan ersättas med en utomhusvistelse, alltså en rastgård. Och på bete ska getterna ha möjlighet att få utlopp för sina naturliga behov av att klättra. Och det ska föras journal över vilka djurgrupper som har vistats ute och när. Och en gård med ekologisk husdjursproduktion kan inte ansöka om den här åtgärden. Och här ser ni de här summorna för åtgärden. Och då har vi det här för svin. Och samma sak. Så är ansökningstiden 9.1–2.2. Och endast via Vipu. Och vid ansökan så ska uppskatta antalet svin under 2023 uppges. Och som var sagt förra morgon att man ska inte lägga för lite i alla fall det här för det går inte höjet och i efterskott. Och stöd betalas på det genomsnittliga antalet per djurgrupp under 23 baserat på det som är anmälat i svinregistret. Och det verkliga djurantalet för 23 baserat på svinregistret ska anmälas i Vipu-tjänsten nästa år och 1.2.2024. Och djurantalsanmälan baserat på djurmängderna i svinregistret i fjol så ska anmälas i Vipu-tjänsten senast 2.2.23. Det tar frågan närmare i sin presentation. Och det här ersättningen betalas bara för åtgärder som är strängare än lagstiftningen. Och det krävs 15 djurenheter. Och de här åtgärderna för i år så är också som de här föregående i den här välbefinnande planen som är obligatorisk. Förbättrande av förhållanden för suggor och gyltor. Förbättrade grisningsförhållanden. Fri grisning.
förbättrade avförhållande för avvande grisar och förbättrande avförhållande för slaktsvin. Just den här välbefinnande planen då, som är obligatorisk, så gäller för alla svin på gården, med undantag för fördiande grisar, och betalas för alla djurgrupper. Och det är bara djurgruppen i åldersklassen 0-3 månader som betalas bara 2/3 av antalet. 1/3 så räknas det i suggan. Och av de andra då så beräknas hela djurantalet. Och gården ska ha en övergripande välbefinnande plan för svin från början av perioden som ska bifogas till ansökan då senast när man lämnar in. Och ska tillsammans med foderanalys och utfodringsplan. Och den här välbefinnande planen så ska uppdateras årligen. Och man ska innehålla utvecklings- och gårdsspecifika åtgärder för svinens välbefinnande. Och i planen ska beskrivas det här förhållandet på djurhållningsplatsen, genomförande av produktionen, beredskap för funktionsstörningar. Och för varje djurgrupp ska det finnas en skriftlig ikraftvarande utfodringsplan som baseras på kalkyler. Och det ska läggas som en bilaga till den här välbefinnande planen. Och så foderanalysen på den huvudsakliga foderkomponenten. Även den ska vara som bilaga och bifogas senast 2/2/23. Och så har vi det här sjukdomsskyddet på gården. Det får man från hälsovårdsplan. Samma sak med förbättrande av välbefinnandet. Också från hälsovårdsplanen. Och eventuella observationer och utvecklingsbehov. Och ersättningen då baseras på den tid som det tar att göra upp planen och kostnader för foderanalyser och planering. Och där ser ni som en välbefinnande planen, en botten som ni kan fylla i. Och så har vi åtgärden förbättrande av förhållande för suggor och gyltor. Och det gäller djurgruppen över 8 månader gamla suggor och gyltor. Och den ska betäckas i lösdriftstall eller gruppbox. Där den ska vara hela tiden då mellan avvändning och följande grisning. Och i gruppboxen ska den sammanlagda fria golvytan utanför häckarna vara minst 2,25 kvadratmeter per djur och 1,3 kvadratmeter per djur ska vara välströjat liggunderlag med helt golv eller fri tillgång till halm eller hö. Och gyltan eller suggan får hållas i insemineringshäpp i högst 8 dagar i samband med inseminering. Och detta ska journalföras. Och ersättning för det här så baseras på merarbetet, ströet och inkomstbortfall som en minskning av djurantal medför. Förbättrande av grisningsförhållande gäller minst 8 månader gamla suggor och gyltor. Och det finns möjlighet att bara välja åtgärden för bara en del av gårdens suggor. Och då ska uppges mängden grisningsboxar som lämpar sig för frigrisning. Och suggan ska ha möjlighet att grisa fritt. Och suggan får vara i grisningshäcken tidigast 2 dygn före förväntad grisning och högst 3 dygn efter grisning. Och det enda undantaget då så är att om suggan är orolig eller aggressivt, då får den vara högst 7 dygn. Och
även på det här så ska jag föras journal. Så suggan är i grisningshäcken. Och grisningshäcken så ska monteras ner så fort som möjligt. Max 7 dygn får den vara i användning. Och ytan ska vara minst 6 kvadrat. Varav smågrisarna ska ha minst 1 kvadrat. Dit suggan inte slipper. Och byggen som hade blev påbörjade från och med första i första i fjol så ska det vara minst 20 kvadrat. Och den ska hela tiden ha tillgång till bomaterial och strö. Och det ersättningen för det här då så baserade på merarbetet, ströet och inkomstbortfall som ett minskning av djurantalet medför i och med att det är större grisningshäckar. Denna åtgärd så kan inte gå den söka om man ansöker om fri grisning. Inte heller en ekologisk svingård kan ansöka om det här. Och så åtgärden fri grisning för suggor och gyltor. Så gäller minst 8 månader gamla suggor och gyltor. Och man har också möjligheten att välja åtgärden bara för en del av gårdens suggor. Och då ska uppges antalet grisningsboxar i ansökan. Och suggan ska få röra sig fritt för grisningen under hela grisningstiden och under hela digivningsperioden. Hon får som inte vara inspärra endast i undantagsfall. Och då ska journal föras. Men det är som en stränga, det här är strängare än föregående åtgärd. Så ska det finnas tillräckligt med löst bobyggnadsmaterial samt strö i boxen. Och smågrisarna ska ha ett kvadratstort område dit suggan ej når. Och ska ett smågrisarnas liggplats ska ha tak och vara möjlig att värma. Och samma som föregående att byggen som gjorts i fjol så ska ha minst 20 kvadrat grisningsboxen. Och vändradien i boxen minst 170 cm. Och ersättning baserar sig på merarbetet, ströet och inkomstbortfall som minskning av djurantalet medför. Och fri grisning kan inte väljas om gården ansöker om förbättrade grisningsförhållanden. Och ej heller av ekologisk svingård. Och då har vi förbättrande av förhållande för avvarande grisar. Och det gäller alla grisar som är yngre än 3 månader. Och av dem som beaktas 66%, eller 2/3. Och grisarna ska ha en liggplats med tak och helt golv som kan värmas upp. Det vill säga 2 klimatboxar. Ständig tillgång till halm, hö eller något annat material som kan bökas och ätas. Och det ska finnas en skriftlig beskrivning över det material som används. Och förbättrande av förhållande för slaktsvin. Så gäller alla slaktsvin på gården. Och genom slaktrapporter halvårsvis, alltså från första i första till 30/6 och från första i sjunde till 31/12 kontrolleras svansbitningen i besättningen vid slakteri. Och de här slaktrapporterna ska senast första i andra 24 bifogas till anmälan om djurantal. Och i rapporterna så framgår det då totala mängden slaktade svin samt mängden svansbitningar som kommer från gården. Och svansbitningar får vara högst 4,99% av det totala antalet slaktade svin.
Och för tillfället så är medeltal på landsbasis ungefär 1,5% svansbitningar. Det skiljer lite från slakteri till slakteri, men i kastar riktigt mycket. Och det här sökande ska hela tiden se till att förhållandet i slaktsvinshuset är god och att djuren mår bra. Och det ska finnas en skriftlig beskrivning över vilka åtgärder som gjorts för förbättrande av förhållande. Och det här räcker som inte med det välbefinnande planen, utan det ska finnas ett papper, skiltpapper som för det här. Och här ser vi det här beloppet för ersättning för svinens välbefinnande 23. Och då har vi det här fjäderfäs välbefinnande. Och samma som det här andra åtgärder, så att det är bara för åtgärder som är strängare än djurskyddslagstiftningen. Och det här minimiantal djur då, ser ni där. Och de här djurenheterna som måste uppfyllas hela tiden, förutom vid produktionsuppehåll som ingår i produktionen. Och i ansökan då senast 2/2/23 ska uppges det uppskattade djurantalet under stödåret 2023. Det faktiska djurantalet under 2023 så ska uppges civilpotjänsten i början av nästa år. Första i andra, 24. Och för fjäderfäets välbefinnande så finns det två olika åtgärder. Är den här välbefinnande plan för fjäderfän som är obligatorisk. Och förbättrande av förhållande för fjäderfän. Och som sagt, när välbefinnande planen då, så gäller gårdens alla fjäderfän och obligatorisk. Och gården ska ha en övergripande välbefinnande plan från början av förbindelseperioden. Och den ska bifogas ansökan senast 2/2/23. Och den här välbefinnande planen ska uppdateras årligen. Ska innehålla utvecklings- och gårdsspecifika åtgärder för fjäderfäs välbefinnande med hälsovård och biosäkerhet. Samt beskrivning av gårdens förhållande och produktionssätt. Och där ser ni en mall eller botte. Och som sagt, i planen ska framkomma förhållande på djurhållningsplatsen. Genomförande av utfodring, foderanalys, utfodringsplan gjort på kalkyler. Och allt det ska bifogas som bilaga till ansökan senast 2/2/23. Och angående sjukdomsskyddet så ska jag framgå vilka åtgärder som gjorts och görs. Och angående förbättrande av välbefinnande, samma sak, vilka åtgärder som gjorts och görs där. Och eventuella observationer och utvecklingsbehov. Och så har vi åtgärden förbättrande av förhållande för fjäderfä. Så gäller alla gårdens fjäderfä. Och förutsätter en noggrannare uppföljning av fjäderfäns välbefinnande. Det ska framkomma anläggningens uppvärmning, ventilation, luftfuktighet och övriga förhållanden så ska journalföras. Och om gården har burhöns så kan man inte välja denna åtgärd. Och angående den här åtgärden för värphöns så ska finnas stimulerade föremål, nivåer, rampar, sittpinnar för alla fåglar. Det behöver ju inte finnas allting, men navet ska finnas. Och jag ska göra en skriftlig beskrivning vilka åtgärder som vidtagits för att förbättra förhållandena samt vilka stimulerade föremål som används.
Och den veckospecifika ammoniakhalten i hönseriets luft ska vara under 18 ppm och ska bokföras. Då har vi samma åtgärd för kalkoner. Det ska finnas stimulerande föremålnivåer, ramper, sittpinnar för alla fåglar. Och det ska göras en skriftlig beskrivning vilka åtgärder som vidtagits för att förbättra förhållandena. Och i köttkontroll av kalkoner ska den halvårsvis andelen hela slaktkroppar som kasserats på grund av slemsäcksinformation ska ligga under 2% för att man ska klara av den här åtgärden. Och här ser ni beloppet av ersättningen. Och annat aktuellt för vår del där så är det här anmälde om det här djurantalet för år 22, de sista 4 månaderna. Så september till december ska göras till svinregistret senast 31 januari. Och det här djurantalsanmälan ska göras i VIPU. Då är ju frågan om fjäderfä och svin. Och kolla så mängden överensstämmer i svinregistret när ni anmäler, så överensstämmer med vad ni anmäler och vad som finns där. Och annan fakta som kan vara bra till vitt. Så just där granskningslistorna som vi får så kommer ju från Livsmedelsverket. Och en väldigt, väldigt, väldigt liten del som vi tar ut själva är ofta i så fall anmälningar. Men det är ganska lite. Och det här granskningsurvalet så kommer ju ungefär att ligga på cirka 5%. Och efter att vi har meddelande om övervakning, efter att vi har meddelat om övervakningen så ska granskningen påbörjas inom 48 timmar. Och vi ska måste ha en orsak till varför vi anmäler förhand. Och efter att vi har anmälat om det så låses uppgifterna i övervakningen. Alltså det vill säga att om man har anmälningar som är äldre än 20 dygn och gör det efter att vi har ringt så det här så beaktas de inte mera. Samt också öronmärkesbeställningar. Det är ju inga problem om man har ett öronmärke i öra på nötdjur eller fåret är det ena, men är båda bort och man beställer båda efter vi har anmält så är det riktigt bra. Och som sagt, när vi kommer på besök då så använder vi gårdens egna skodon och halare. Och alternativt har vi egna stövlar, engångshalare och engångsskoskydd. Och vi har ett sånt optioneringsskåp dit vi lägger de här ytterkläder, arbetsredskap och där stövlar som var desinficerade efter gårdsbesöken. En annan sak som jag hoxar på här något så var just det här välbefinnande planen som vi nu har märkt. Man märkte här att det räcker nog inte bara liksom att man skriver att man har uppdaterat den då, utan man faktiskt måste lägga lite mera energi på den där här. Att bara ha ett nytt datum så är lite så det ett frågetecken. Ofta brukar ju någonting ha ändrats från år till år. Så det ska man hålla i minne. Och vill man ha man svårt till sov så till det finns en adress där man kan läsa lite mer. Och anvisningar för ansökan om ersättning för djurens välbefinnande och gång och två sidor.
plus det här EU-djurbidrag. Och så ser ni där kontaktuppgiften, HTD:n, så gärna frågor och funderingar, så gärna till ring. Ring och fundera alltid bättre till ring före än efter. Så. Det är bara ordet väldigt hanna med i att. Tack för mig. Ja. Hej på er, jag heter Esa Hagnäs, djurgranskare och från Karleby-kontoret. Jag ska kort säga lite om det här nordliga husdjurstödet. Det här husdjurstödet ska också från och med i år sökas årligen i VIPO-tjänsten. Och preliminära ansökningstiden är nu då 13/2 till 2/3/2023. Och man kan ha max 7 förseningsdagar med inlämnande av ansökan. Efter egentliga ansökningstiden så kan du inte via VIPO ansöka om nordligt husdjurstöd. Då blir det per blankett som ska lämnas in till kommunen. Och då blir det också nedskärning i stödet 1% per försenad dag. Och i nordliga husdjurstödet så som tidigare så räknas det stöd per djurenheter. Och här har vi då dikorna som är över 24 månader, tjurar 6-20 månader gamla, tackor som är över ett år, honjätter likaså och sen stöd för slaktade kvigor. Och där är ju då stödet per slaktat djur. Och sen har vi ännu det där frikopplade stödet för svin och fjäderfä. Och här är ju inte då dikokvigorna med i det här numera, utan det är bara dikorna och tjurarna. Och sen då för tackor och honjätter så gäller det då att man har minst 4 djurenheter för att få då bli beviljad det här nordliga husdjurstödet. Och med för honjätterna så kan man ju i samband med ansökan då lämna in den här anmälan om produktion av getmjölk om man har det. Och det där, om mjölken levereras till ett mejeri så ska det här produktionsavtalet med mejeriet bifogas till ansökan. Och om du förädlar mjölken själv så ska ju då den här livsmedelslokalens nummer anges då i ansökan. Så lite om det här frikopplade stödet för svin och fjäderfä. Gården ska ju ha en bekräftad referenskvantitet som blev bekräftad då 2007-2008. Och så ska det finnas då grisar och eller fjäderfä på kravet så att det är minst 0,35 djurenheter per jordbruksmarkshektar som uppfylls. Gården ska ha minst 5 hektar jordbruksmark eller då undantagslovet som är från år 2007. Den här referenskvantiteten kan överföras till en ny sökande endast i samband med generationsväxling eller överföring av besittning av helgård. Och så är tyvärr så att referenskvantiteten upphör ifall sökande inte uppfyller under 2 år i rad villkoren för det här beviljande av stöd. Och det som nu har ändrat gällande det här frikopplade stödet för svin och fjäderfä till i år, så det att här tas i djurtäthetsberäkningen hänsyn endast av grisar och fjäderfä. Att inga andra räknas med där. Och här är till sist ännu de här djurenhetskoefficienterna som man då kan räkna och se att vad man har djurenheter när det gäller det här nordliga stödet. Och det ska ju alla uppmärksamma då att den här anmälan om deltagande så
tog ju slut då 31/12/2022. Så att det gäller ju inte att, att nu ska ju alla då som ansöka om det här nordliga husdjursstödet. Det var kort och koncist om det här. Tack för mig. Ja, hej, Ulrika Granfors heter jag och jobbar också på NTM-centralen. Och jag tänkte berätta lite kort om ekoförbindelser 2023. Och jag vill ju poängtera att ingenting är som helt fastslagit ännu, utan jag berättar enligt han infon som vi har fått hittills. Och till att börja med nu så har de sagt att det ska vara möjligt i år att söka nya förbindelser och ändringar också elektroniskt. Så det är ju en positiv sak. Hittills så har ju bara varit pappersansökningar för handdelen. Och liksom tidigare så är ju femåriga förbindelser. Och här kan ju allihop söka då som uppfyller kraven. Sådana som har en förbindelse som har gått ut. Men även sådana som har en förbindelse som fortfarande är i kraft. Att till exempel att man är ny eller att man har fått till något tilläggsarealer och fått en ny ersättande förbindelse. Och ett annat alternativ, om man har en pågående förbindelse som fortfarande är i kraft, så är att man kan också fortsätta enligt gamla tidsperioden. Men att man då går med på att man iakttar nya kraven. Och om det är så att man av någon anledning inte känner att man kan fortsätta, så är det också möjligt att man avslutar fast man har en pågående förbindelse. Det blir som inga återkrav i alla fall. Och kravet, så här samma som har varit tidigare, är 7 dagar för växtodlingsvårdar. Och har man haft en tidigare förbindelse så är ju kravet uppfyllt. Och här som är nytt för i år så är att det kommer ytterligare krav på 1 dags skolning eller alternativt ett 3 timmars rådgivningsbesök inom Eko. Men här ska som inte vara innan då, utan här under förbindelseperioden senare. Och här gäller också för växtodlingsgårdar. Sedan då att man för att vara husdjursgård så krävs att man har minst 5 djurenheter på gården varje år. Och i fortsättningen då så kommer att betalas ut för han arealen som uppfyller kravet på 0,5 djurenheter per hektar. Och djurenheterna så ska både vara samma som det har varit tidigare då i EK och miljöförbindelsen. Stödet för växtodling så är samma som tidigare. 160 euro per hektar. Och handeltilläggsdelen då för husdjuren så är nu 130 euro per hektar. På arealen som uppfyller det djurtäthetskravet. Att här har ju varit tidigare 134, så att det är en liten sänkning där. Då tänkte jag, fast inte jag tänkte berätta mycket hur det har varit tidigare, så bara som för att klargöra vad som ändras. Så förr har ju som varit så att man ska uppfylla det kravet på 0,30 djurenheter på hela förbindelsearealen. Och har man klarat här så har man fått stöd för hela arealen. Men direkt man har hamnat under så har man helt blivit utan stöd. Men att nu då i fortsättningen så får allihop som har minst 5 djurenheter då åtminstone en del stöd då
och räknas ju på kalenderårets medeltal då, på samma sätt som jag har varit tidigare. Och för att se då vilken areal som man kan få det högre stödet för, så dividerar man ju antalet djurenheter på gården med 0,5, så får man arealen. Och så en liten påminnelse att som tidigare, att om man inom djurens välbefinnande så finns det vissa åtgärder som inte man kan välja om man ska vara husdjurvård i EK. Och här är det åtgärderna då som innefattar betesgång och utomhusvistelser. Och här förnyat och får olika djurgrupper. Sedan till avsalugrödor. Och en ekologisk husdjursgård då så är ju befriad från avsalukraven om över 50% av skörden går till egna djuren. Och här är det lite skärpt i texten i år. Så att det betyder ju att om man har bara ett fåtal djur och stora areal, så kommer man ändå att behöva iaktta det kravet på avsalugrödor då varje år. Och så har jag också blivit en ändring i angående avsalugrödorna, att spannmål och trinsed så måste bevaras till skördemognad för att de ska räknas som en avsalugröda. Sedan är det också möjligt att man uppgör samarbetsavtal inom foderproduktion. Att man som husdjursgård gör upp ett samarbetsavtal med en växtodlingsgård. Att man tar emot en del av deras skörd. Och för att handla växtodlingsgården då också ska kunna vara befriad från sitt avsalukrav. Så har det lite skärpt där det regeln då att det måste framgå av det avtalet att mottagande gården verkligen har behov av det tilläggsfodre förutom det som produceras på egna gården. Och det som har varit tidigare med att man är befriad på grund av att skörden går i konventionella djur, så är ju inte alls möjligt längre, inte ens fast man är en ny gård. Och sedan då man har ingått en förbindelse, så är ju nog alltid möjligt att göra ändringar i den. Man byter från växtodling till husdjur eller vice versa. Och liksom tidigare möjligt att få till tilläggsarealen. Och nu i fortsättningen då så ska det vara möjligt att tilläggsarealen fogas till ursprungliga förbindelsen. Att även fast det är över 5 hektar så behöver inte man få någon sån ny ersättande förbindelse, utan att det fogas till det ursprungliga. Och byte av husdjurslag är också möjligt. Men det kan då endast göras årsvis. Och ifall att man understiger det kravet på 5 djurenheter något år, så kommer ju förstås stödet endast att betalas ut för växtodling då. Om man blir ändrad till växtodlingsgård. Men att det blir inga ytterligare påföljder. Så, här var kort och koncist vad jag hade tänkt berätta. Jo, mitt namn är Dennis Jakobsson och jag arbetar på NTM-centralen i Vasa, sitter jag här. Och jag tänkte ta lite kort om det här nya lantrasavtalen som kommer för den här perioden nu.
Och vi börjar med det som är det här största ändringen är att det här avtalsperioderna så har ju tidigare varit femåriga och nu är det bara ett år gången att det är det här kalenderårsvis det här som det ingår i det avtalet så är väldigt enkelt på det sättet. Men att jag kommer ihåg att i och med att kalenderårs nu det här så har ju redan avtalsåret börjat det här i och med att det börjat 1 januari så. Så det här betyder att villkoren för ersättningen så måste följas redan nu. Och ansökan om det här avtalen så öppnar 13 februari och 2 mars det här så är ansökningstiden så det är preliminärt att det är allt som är fastslaget igen och det här så det här presentationen jag har så kan det ändras några detaljer så gäller nog till det här häng med det här till det under ansökningstiden så se vad som gäller då just. Och ser vi att i och med att nya avtal så kommer det kraft från 1 januari och om man har gamla lantrasavtal det här så är ju dem i kraft till 13/4, alltså sista april och det här betyder att det är som en överlappningsperiod, att det är det ena som det här två avtal är i kraft och det här men att som ställer inte något problem med att det här har djur i båda avtalen. Att fast ni har ett gammalt avtal så kan ni ansöka om mig i nya avtal det här med samma djur. Hända som är skillnad är inte att ni får som ett dubbel ersättning under första tiden av året utan det här är ju fram till sista april så det här betalas ersättningen ut enligt den gamla perioden och efter 1 maj så betalas det enligt den nya perioden för det är djur som är med i båda avtalen. Så kommer vi in på det här hur man söker om det här lantrasstödet och det här. Jag vill konstatera att det här humorgruppen Kai det här så får vi funda om det här låttexten sin den har ju sjungt ju det här den påskbrasen om EU-blanketten men jag åtminstone så slipper vi in blanketten. Det går nog bara till sök via Vipo elektroniskt då. Och det här sökande då så ska det här ansök för individuellt för varje djur som ska vara med i avtalet och man ska ha bifog elektroniskt det här bilagorna som behövs och med lantrashöns det här så där behandlas det som flock så där är lite chill men vi kommer in på det senare men och så är det här villkoret för avkomma så ska man ha med som bilaga och det här och så ska man ju konstatera i det här han ansökan kun konstaterat att det här avkomman är renrasig och för får och getter så kommer en avelsplan och det här som ska fogas in i Vipo ansökan till det ena och det kommer vi in på senare så men först har vi det här baskraven och det är nog allmänt för nästan all stöd till det ena att sökande ska ju ha färdigt en registrerad djurhållningsplats där de ansöker om det här stödet och det här anmält om djurhållningsverksamhet och det här bestämmelser för märkning och registrering av djur som ska följas och det här så är det ju Finlands djurskyddslag som ska och följas där för att man ska vara berättigad till det här stödet. Och så vad är minsta djurantal här som man kan söka till och är det här en djurenhet på alla slags djur utom lantrashöns och det här som ska bestå av en flock på 20 lantrashöns det här varav en ska vara tukt och som ingår i flocken. Så jag tar det här vart efter jag för varenda djurslag och vi börjar med det här nöten så det här där är då kravet att det här inom de här två senaste åren så ska producerats en renrasig avkomma. Och det här på man ska intyga det här över renrasigheten så är det då Favas stamboksbevis för nötdjur och man ska även det här
avkommans renrashet så ska kun verifieras i ansökan. Och så har vi fåren och där är det här lite mejtorkat. Det är det här på två senaste åren så ska producerat sena avkomma. Och det här intyget på renrasigheten så är Proagras 90 katras. Och samma gäller då det här avkommans renrasighet så ska verifieras i det här ansökan. Och det här så är ju ett av det avelsplanen som ska bifogas till ansökan. Och här kommer jag in på jag senare och det här. Men vi tar jätter här före det här och heter det här för deras dels är det under tre senaste åren som ska ha kommit in renras avkomma. Och det här man ska det intyga för renrasighet så är ju Proagra 90 katras som ni hittar på och samma där att det här avkommans renrasighet så ska verifieras det här i ansökan. Och så är det som för fåren så är det avelsplanen som ska bifogas till ansökan. Och han tänkte ta upp det som nästa att det här heter nytt för år och det här han ska vara med redan nu i ansökan och en del så i att den som ansöker om djuren kan göra upp det avelsplanen för gården eller så kan man ha en utomstående får- och getexpert som det här gör upp planen och är det EU-signum och rasen för fåren det här och getter som man ska för varje får- och getter så ska man det här lägga in där i planen och om man har några djur som man kommer att ersätta med det här så kan man ha med i planen till det här. Och det här Livsmedelsverket har lovat att den ska det här lägga ut en mall för avelsplanen på hemsidan. Men han har inte kommit i den ut. Men vi ska hoppas han kommer för att stödansökan öppnas. Och jag har hur avelsplanen till det här ska se ut. Att det som behövs i alltså är ju att man beskriver avelsmålet för gårdens djur. Och att man det här räknar upp varenda individ som man söker för och det här. Och att man har då betecknings- och inseminationsplan det här för den som används samma baggar och samma ras för. Och så ger han det inavelsgraden som man ska beskriva. Och här kommer att komma till följande då det här. Kan det komma till och med som villkor i det här stödet. Så här ska man ta i beaktande av det inavelsgraden. Så går vi in på hästar då och det här för hästans del så är det det här en avkomma inom de tre senaste åren så ska de producera. Och intyget över renrasighet så är Finlands Hippos register eller Heppa-systemet. Och avkommorna till hästan då så ska vara inlagt i det här Heppa-systemet det här för avtalsperiodens början och så är det. Kom ihåg. Och så är det här tande djurhållningsplatsen så han ska uppges ansökan och det här man ifall en ändring det här är djurhållningsplatsen så går det att använda det för Inlands Hippos elektroniska system om att alla det har bokför över här men det går även till bokför här via papper och bara det här. Bara man det här antecknar att om djurhållningsplatsen byts så. Och så har vi lantrashöns då och där är ju det här intyg över renrasighet så är ju Naturinstitutets program för bevarande av lantrashöns. Och längst ner till det har jag länken till det här Naturinstitutets webbplats där de det här har till gårdar som hör till det här programmet och är som krav då är i listan det här om du ska ha möjlighet till det här lantrasavtalet. Och som jag har sagt tidigare så är ju hönsen då det här som beräknas bara som en hönsflock så det ska vara minst 20 hönor varav en ska vara upp det här för avtalet.
så kommer vi in på det här hur man meddelar om utbytet och att förr eller senare så kommer väl att när djur utmönstras eller flyttas från gården och då har man här efter det här två möjligheter till det ena. Att en del att man som tidigare år har, om man har vid det här lantrasavtalet tidigare programperioder så har man ju ersatt djur som har blivit utbytt det med ett djur av samma ras som uppfyller stödvillkoren. Och då betalas ersättningen för det djuret och förstås. Och det här, men är det så att man inte har några ersättande djur så kan man verkligen ta bort djuret. Och då får man som en minskning i det här djurantalet i avtalet så man får helt enkelt en ersättning för det. Och det som ändrar det här med tiden för att meddela det här om utbyte att har blivit nu kommer det att vara 14 dagar, alltså 2 veckor. Tidigare har det varit länge, men nu är det kortare tid så man ska komma ihåg till det här. Vi anmäler om utbyten i tid och det här är fullt möjligt att ta bort bara djur det här ända tills man kommer till minimigränsen för avtalen som vi har tidigare. Att då det här så upphävs ju kravet, eller det här avtalet faller, går under handgränsen. Men det här som sagt då gäller inte för höns det här för att det är bara flocken som räknas där och individerna så. Och se hur man anmälat det här om utbyte och hejar man som tidigare som det som har vi avtal från tidigare vet så är det här ett fritt formulera mejl så är väl smidigast sätt det här till meddel om och går även via Bremen. Då ska man komma ihåg till det här till bifogta det här intyg över enrasheten på ersättande djuret och så ska redogöras det här om att villkoret för avkommor uppfylls. Och det här om man är för sent ut så det här så förkastas djuret helt enkelt så blir ingen ersättning för det då man meddelar det här efter 2 veckor. Men man ska komma ihåg att anmäla till djurregistret som vanligt även om man anmäler till NTM-centralen med det här lantrasavtalet så gäller det även att uppdatera djurregistret. Och man kan inte lägga till djuravtalet utan bara ta bort sig. Minsk på djurmängden i avtalet men inte ök på djurmängden från ansökan. Så det var nu det jag har det här om och till sist är det här kontaktuppgifterna så jag bara till slå en signal ifall det är som ni funderar på att ni ansöker så. Ja hej, mitt namn är Roger Bertils och jobbar som landsbygdschef för det här vörsamarbetsområdet och idag ska jag ta och presentera det här hur man gör den här stödansökan eller stödansökningarna i den här VIPO-tjänsten. Och det här nytt för år så som det här när man sagt tidigare att allting går elektroniskt att vi har ju som inna det finns inna det här inna pappersblanketter numera utan allting går elektroniskt. Och enda sån förstås möjlighet om man inte själv vill göra han det ansökan elektroniskt så kan man ju befullmäktiga en annan person att göra han det ansökan elektroniskt åt en att man antingen via där vi på tjänsten befullmäktigar eller via där blanket 457 så den möjligheten finns ju att någon annan sköter om den här ansökan är ju rekommendabelt att man en annan person har sån tillgång till det här gårdens det här VIPO-tjänst och så om det skulle hända någonting så kan någon annan lämna in till exempel en ansökan. Jag kommer att visa det här, hur det fungerar den här VIPO-tjänsten. Jag kan visa det här befullmäktiga om man kommer in i VIPO-tjänsten så finns det här den här under menyer så där kan man gå in under åtkomsträttigheter. Och kan man gå in och befullmäktiga en ny person så behöver den personens personbeteckning och e-postadress så då får den här personen en fråga ett meddelande och så
kan han gå in och godkänna det, att han får din gård det här, att det här rättigheten till det där gården. Eller som sagt var på blankett 457. Man lämnar in till det här landsbygdskansliet. Och det kan ju vara bra att kolla det här kontaktuppgifter och att ni har rätt e-postadress, rätt telefonnummer. Här kan man här via delaktiga gå in och korrigera. Så det är ju alltid bra att kontrollera. Och eftersom det beskattning att det ska lämna sin deklaration för det här jordbruket, så det här så får man här via att kan man skriva ut det här och det här stödsammandraget som det här bokföringsbyråer och liknande brukar vara intresserade av. Men om vi ska gå in på det här, så det var stödansökningarna och hur det går till, så det här man kan gå in lite på olika sätt, men här vi ansöker om stöd och lämna in anmälningar, så kan man klicka där och så kommer man se vidare. Och här kommer det upp en kalender med det här ansökningstider och vilka det här ansökningar som är som aktuella. Tyvärr så saknas ännu det här ansökan där förskott på 020 stöd. Det ska öppnas då preliminärt 13 februari, så det saknas fortfarande igenom. Så. Men det kommer hit till den här kalendern och sen. Och vi kan ju börja med det som är kanske mest aktuellt, det ansökan om det är just djurbidrag. Så det ska ju vara in till 24 första, så det är ju kanske det mest brådskande. Så man klickar bara på det ansökan om EU:s djurbidrag och så kommer vi då vidare till följande meny. Då vill den ha reda på stödsökande. Så här ska man komma ihåg att det här att om man har bolag, sammanslutning och dödsbon eller att man väljer rätt stödsökande ge. Så det här kommer man, om man klickar till det så får man upp flera, att det är kontaktpersonen för gården som kommer upp det här, men man måste komma ihåg att det byter det här stödsökande. Nytt för i år så är det här att man ska påvisa att man är en aktiv odlare, och då måste man meddela sig sin FO-nummer. Om man har det här så ska man lägga upp den här FO-nummern i ansökan. Och det här är ju som sagt ett nytt krav som är det här som har kommit till nu från det här från och med detta år. Så de flesta känner väl till förhoppningsvis sin FO-nummer. Så att om man slår in FO-nummern så det här så kommer upp då namnet eller namnet på sammanslutningen. Har man en sammanslutning eller bolag eller det, så kommer FO-nummern färdigt dit. Men det här är som ska vi säga kanske lite svårare att komma ihåg, att veta att det är huvudsakliga branschen, så måste man också välja igenom i det här gällande det här FO-nummern. Det finns ett antal branscher som är godkända och det här. Om man nu känner till det här, vilken bransch man hör till eller vilken bransch man har i det här beskattningen, så kan man gå in och kontrollera det här via YTJ. Finns en tjänst där man kan gå in och kolla vad man har. Man lägger in FO-nummern hit på den här sökrutan. Och så kommer man vidare då. Det här är kanske inte det här bästa exemplet, men det här, och så här nere så kan man klicka på det här nummern, så får man fram till lite mer uppgifter om det här, den här FO-nummern, och där kommer det huvudsaklig bransch då. Och det här, nu var ju det här en kommun, så det här, de har tydligen offentlig förvaltning då. Men som sagt var, man kan gå in hit och kontrollera, och så väljer man då den huvudsakliga branschen då härifrån då, att till exempel att odling av spannmål. Finns i den här branschen som man har varit och med på den här listan, så måste man lägga annan bransch. Men om vi väljer att ge, och så måste man välja att man är momskyldig. Så kommer det att det här, enligt den här uppgiften som jag uppger nu, så är man en aktiv jordbrukare.
Men om jag skulle vara på det viset att det här, man har varit ett FO-nummer, så då måste man det här, man förstås kan ju skaffa ett FO-nummer, eller så måste man ta lämna in något bevis till kommunens landsbygdsnäringsmyndighet att man är som en aktiv odlare. Om man har fått det här över 5000 euro, jag tror det är EUs direkta stöd. Så det här att det är som en, ja, det gäller ju inte alla stöd som var utbetalade, utan så det här är ju en sak. Om ni har några funderingar och frågor gällande detta, så tar ju nog att ta kontakt med här kommunens landsbygdskansli, så kan vi reda ut det här saken om ni måste lämna in extra utredningar. Alltså man uppfyller det här, om man har fått över 5000 euro och har ett FO-nummer, så det här 5000 euro i det här direkta stöd, så kan man ha att lämna in sådana kvitton på att man sålt till exempel spannmål eller köpt gödsel och liknande, att man har sådana inkomster och utgifter för det här jordbruket. Och det här är som sagt var nytt för ånå, men det här är ingen panik om ni får det här på klart till 24 januari, att ni har tid på er att lämna in eller reda ut den här saken ända till 15.6. Då det här ska vi säga det arealstödsansökan upphör. Så det här, så är inga problem att om man det här har allting OK i det här skedet. Så det här. Men ta kontakt om ni funderar på någonting, så det här, så kan vi nog hjälp till att det får det här, att det redo vad som behövs. Men i det här fallet då skulle väl allting borde vara OK, så vi går vidare på det här i ansökningsuppgifter, och det här gäller ju då det här EUs det här djurbidrag, så är ju väldigt ganska så enkelt att det här utgående från lägenhetssignum, så vet det här programmet på vilket stödområde eller gården befinner sig, så vi kommer upp vilka stöd man kan ansöka om. Så det här, på det här gården kan ansöka om bidrag för tjurar och så där bidrag för slaktlamm och slaktkillingar. Så vi söker om det. Kan man ta på spara om man vill, eller så går det nog bara att trycka vidare så där. Och så är bara att skicka in den här ansökan till handläggning. Att det här ska man komma ihåg, att man ska skicka in den här ansökan. Och man trycker på den knappen skicka till handläggning och uppger en e-postadress då, som en fungerande e-postadress. Och så då får man ett e-posten, då får man ett meddelande man lämnar in, och så kan man ju skriva ut ett sammandrag igenom på det här ansökan. Det kan ju alltid vara bra att ha till pappers, att man har faktiskt lämnat in den ansökan. Och så finns det ju möjlighet om man befunderar på någonting, eller kan man alltid återta returnerad ansökan, att man återtar ansökan. Så den här EUs djurbidragsansökan är ganska så enkel på det viset. Då kan vi gå över på det här djurens välbefinnande. Jag har tryckt lite för långt, så kan vi skriva och komma tillbaka till den här kalendern. Och här kommer då ersättning för djurens välbefinnande. Det har varit andra som har tid på att lämna in. Har man en gång bara som godkänd för det aktiva odlare att det här var OK, så behöver man bara lägga in den FO-nummer. Man behöver liksom inte göra någonting med det, utan vi kan gå vidare till det här själva ansökningsuppgifterna. Och här kommer det som skilda flika för nöt, svin, får och getter. Och lite annorlunda från tidigare år är ju här det här. Nu har den lagt till att man måste trycka på en knapp i bearbeta åtgärder för att det kunde. Så att öppnar en ny ruta det här, och så kan man fylla i eller kryssa i vilka åtgärder. Om det välbefinnande planen var obligatorisk, så här måste man söka om, och så kan man ta klicka i vilka åtgärder man söker på gården och tynga på spara. Och så är det bara att gå vidare till det här sammandrag och skickande, och så skicka in ansökan då. Men vi kan ju se lite på det här. Om vi till exempel ser på svingårdarna, så
så har den lite, där är lite annorlunda, där är just oss välbefinnande på dagen. Men om man väljer den här åtgärden, förbättrande avgrisningsförhållanden, så kommer automatiskt att jag använder det här boxen för frigrisning för alla suggor. Men man kan också, om man tar bort det krysset, så kan man till exempel fylla ut att om man inte använder för alla det här suggor, så kan man det här lägga upp då antalet boxar, till exempel 20 då för det här som man använder för det här förbättrande av det här grisningsförhållandet. Om man har vardande åtgärden, så kan man inte välja det här frigrisning, att det är antingen eller. Och likadant är på frigrisning, så där kommer det automatiskt att man använder för alla suggor, men man kan nog välja att man har bara på för en del av det här suggorna. Här kommer ju upp det här, Jan pratar ju om det här, och här måste man ju lägga upp då det här vad man har ungefär i medeltal, antalet grisar. Grisar 3 månader yngre, slagsvin över 3 månader, och nytt för året är slaktade slagsvin totalt. Det är ju med den här nya åtgärden och därför förbättrande av förhållanden för slagsvin, så där kommer det enligt antalet slaktade svin, inte enligt medeltalet utan på gården, utan enligt andra slaktrapporter som kommer från slakteriet. Och så kan unga avelssvin, suggor och galta. Och här är ju, man kan ju som sagt vara minsk på det, om man det här antalet som man lägger upp här, så är ju som max vad man kan få stöd för. Har man mera det här grisar än vad man har lagt upp i medeltalet, så det här, så får man inte stöd på något mer än vad som har varit anmäla här. Så vi brukar alltid säga att man kan ju alltid ta lite i överkant, och händer det någonting så att det ändrar någonting med produktionen, så kan man alltid minska på det här djurantalet som man har lagt upp här, men man kan inte öka på efter det ansökningstidens utgång. Så här kan man ju ha i bakgrunden, men att man fyller i här då det här ungefär, så det är ett uppskattat medeltal. Men då ska man just observera det här med den här slagsvinen, att det här över 3 månader då, och under 8 månader så är medeltal, och det ena följande är det slaktade slagsvin, så är ju som hur många slagsvin som blir slaktade under året. Att det här måste man ha i beaktande det här. Så man fyller i då under djurmängden till det. Och så sparar man. Får och getter, så är ju som väldigt enkelt. Man bara väljer den åtgärderna. Och så sparar man. Och det här, då det är fjärrfe, så där är ju som inte så många åtgärder att välja på, men där ska man då också lägga upp likadant till det med antalet djur i medeltal under året. Och ska man ytterligare komma ihåg då att det anmäler den här djurhållningsplatsen, vanten det här djuren finns. Alltså det, man, alla gårdar har fått en kan djurhållningsplats signum. Och här ska läggas upp då det här. Man kan ha flera olika djurhållningsplats signum. Och känner ni ut till idén, alltså det här djurhållningsplatssignumet, så kan man alltid gå in via det här. Det finns ju det här djurhållarregistret. Kan man själv gå in med bankkoder till exempel. Eller så går det ju alltid att ringa till landsbygdskansliet, så reder vi nog ut vad ni har för djurhållningsplatssignum det här. Så här måste man som sagt lägga in ett signum då, eller att man anmäler det senare, men det här är ju kanske bäst att reda ut saker redan i det här skedet. Nu hade jag djurhållningsplatssignum, så nu kan jag lägga in dit så det här med. Men det här. Sådär. Och det här som Jan pratade om här tidigare, så ska det här. Till det här själva ansökan så ska lämnas in den välbefinnande planen och utfordringsplaner och foderanalyser. Så här kan man då bifog
via det här direkt här i det här ansökan att man bara väljer, men det måste vara PDF-form av de här filerna. Och det fanns, på det här BIPO fanns det faktiskt instruktioner hur man ändrar om till exempel att får ett dokument i PDF-form man har från tidigare. Så det här går, är ju enklast att bifoga det här via det här BIPO. Eller så går det förstås att skicka det här planen av till landsbygdskanslierna. Det här är nog fullt möjligt. Men senast det här sista ansökningsdagen. Och jag kan ha en fråga till chatten. Och vi går ju igenom all det här planen och det här kontrollerar det med uppfyller de här kraven och begär kompletteringar då om det här behövs. Och det kan ju vara som sagt den ska ju uppdateras årligen. Och det kan ju nog vara bra att lägga lite tid på den planen och fundera och uppdatera så att det här var ordentligt gjort. Att det var lite varierande planer som vi fick in i fjol det här. Men så är löns att det går igenom och se på den planen. Men då har vi kommit så det långt och så det här att vi har fyllt i den här ansökan. Då tar man bara på likadant och sammandrag och skickandet och kommer förstås en anmärkning i att vi har ett annat välbefinnande planen med. Men det här ansökan går att skicka in. Så här var som sagt var korta drag för det här hur man fyller i det här stödansökningarna då. Och som sagt var den ansökan där förskapen är nog lite husstöd kommer att öppnas senare så kan vi tyvärr inte visa det här i nuläget. Men en sak Jan pratade om är alltså för fjolåret så ska vi lämnas in då för det här djurens välbefinnande och lite olika saker ska lämnas in det här anmälan om djurantal också. Så här ska jag visa lite hur man gör. Så det här. Och det här gäller som 2022 och är ju främst ska vi säga svingårdar och fjäderfägårdar som ansökt om det här djurens välbefinnande som ska nog lämna in det här. Och gällande svingårdarna så är ju bäst, eller vi rekommenderar ju att man först gör anmälan till svinregistret så den är i skick. Och sen så går man in och gör den här anmälan om djurantal VIPO. För att då kan man kopiera den uppgifterna från svinregistret direkt. Och så, alltid en risk om man ska börja sitta och knacka in den samma siffrorna två gånger att man får någonting fel. Och så kommer man på någon kursgranskning och hej jo, helt onödigt. Här så lägger man upp det här anmälarens uppgifter. Att det här är ju som är ju i princip då, om ett bolag som söker stöd så är bolaget. Då. Men då går man vidare till det här djuruppgifter. Det är många som har reagerat på det här. Jag vet inte varför de har så det är grått. Det ser ut som man ska kunna klicka på det här. Men att det är nog möjligt att det går in och klick på den här fast det ser så det är grått ut. Gällande det här kompensationsersättningshusförhöjning som också det här måste fjäderfägårdar då anmäl hande djurmängden och gårdar som vill till exempel använda hästar för att uppfylla hande djurtätheten så för det kompensationsersättningshusförhöjning som måste gå in och anmäl igenom det här djurmängderna och hästarna som måste lämnas in den registreringsbevisen att man är som ägare till den där hästarna som man det här söker eller uppfylla det här djurtätheten med. Då finns det ju flera olika förstås det här
alternativ om man har en delägare av bolaget, hur det kan man uppfylla det här djurtätheten på sitt privata jordbruk. Men jag tror jag går närmare in på det, och förstås här om man nu har ekohusdjur så måste man gå in, och om man har en produktionsuppehåll så måste det anmälas. Men det ska vi säkert höra till det undantagen, så jag går närmare in på det. Utan jag tänkte nu ska nu visa det här anmälan för det här djurens välbefinnande eller EDV. Så här det här. Klickar man där och så får man upp då det här där man kan fylla i det här uppgifterna om de här grisarna och det här. Men som sagt, var finns en knapp i att kopiera djurantalet från svinregistret, så här är enklast att använda det. Och för de fjärdefägårdarna så kan man kopiera från att man anmäler här tidigare om det här husdjursförhöjningen, så kan man kopiera uppgifterna därifrån, så det här att det är som så att det var något det onödiga skrivfel. Har man då broiler eller kalkoner ansökt om det åtgärden 4.2 då det här i det här för det här djurens välbefinnande, så ska man ju komma ihåg att det går på det följande frik och meddel det här slakt det här lägg in det här slaktpartierna och det. Men det är ju precis som tidigare år, och så är det som nytt med det. Men jag kommer ihåg att det borde gå in som på det själva EDV eller det här djurens välbefinnande och anmälan där, och så förstås ska den läggas in och ge på det här husdjursförhöjningen. Men då man kommer så det långt så har fyllt i allting, så tar jag bara att gå på det här sammandrag och skickande, och så skickar man in det här. Den här ansökan då, eller anmälan ska vi säga. Så. En sak som jag glömde bort att säga i början, så här var ju det att man ska kan ju vara bra att det har inte bara två personer som kan logga in på den här Vipo-tjänsten, utan att man har som två, att man inte bara har bankkoden att logga in, eller man har två olika banker som man kan använda sig av där bankkoderna, eller om man har något, till exempel mobilcertifikat att man kan logga in med det, för att man ser ju ibland att det är lite problem med vissa bankers det här inloggnings det här program och så vidare bortåt, så här är en liten säkerhetsfundering som kan vara bra att komma ihåg att man har en liten backup till det. Och att vi hoppas ju att man inte sparar det här, skickar in ansökan sista dagen så vi hinner se på nu, utan vi har en liten marginal till det där, för att man vet aldrig vad som händer med det här data heller alla gånger. Och det kan ju vara bra att du kommer ihåg att du tömde det här internetbläddraminnet på det här datorerna med bråk, så kan det bero på att, det här, att man kommer ihåg att du tömde det historiken det här, så kan man undvika problem. Lite, vi tänkte om det här nationella djurstöden. Tyvärr så har vi utfått när det här förordningarna är ju fortfarande har inte kommit än, och så vi vet inte det här. Vi har fått några preliminära siffror, så ni ska få, det är som sagt vad vi poängterar här, att detta är preliminära siffror som vi visar igenom, att den kan ändra. Och det som är ju kanske förstås nytt för år nu, det här är ju, det syns väl på det här, att det här EUs djurbidrag är ju i princip bara för det tjurar och det är slaktlamm. Att det här, allt på det här IKOR och så är ju bara numera nationellt stöd. Och en del, det här stödsummorna är höjts då förstås på det här IKOR, i och med att det här stödet för IKOR och kvigor har tagits bort. Och en del av det här där husdjursförhöjningen för den kompensationsersättningen har blivit bort dig, så det man flyttar över en del då till det här själva djurstödet. Men här är ju det här preliminära siffrorna på det här stödnivåer. Och
vi har lagt med och det här både C1 och C2-området. C2 norra funderar väl när säkert vad det är för någonting och hur det skärgårdsområden, alltså Räppelåt, Bergö, Maxmo skärgård, så hör till C2 norra. C2-området är ju det här Pedersöre och norrut. Och C1 är Nykarleby och söderut, det här undantaget till det här skärgårdsområdet. Men det här är de här preliminära siffrorna vi har fått till kännedom. Men ni ska inte ta allt för den kan som sagt vara ändar ännu. Och igen är det här just det här referenskvantiteten för svin och så det här den stödbeloppen har höjts så. Och men vi får se om det här stämmer nu. Och det är det här på det här produktionsstöd för mjölk då. Så. Jag heter Fredrik Grannas, är ombudsman på Österbottens svenska producentförbund och ska ta lite ge om det som är mycket, mycket oklart, men vad vi gör och hur vi jobbar för att det kommer just de här utbetalningstidtabellerna. Det är ju mycket på gång inom politiken. Det är ett stort paket med hela CAP-reformen. Som nu studerar i kraft. Vad ska det pågå till? Med utbetalning till våren 2028. Som sagt, ÖSB så bevakar ju medlemmarnas intressen. Och är ju intresseorganisationen för jordbrukare, trädgårdsodlare, skogsägare, markägare. Hela landsbygden. Och jobbar på svenska och tillvaratar den svenska landsbygdens intressen. Ja, vad vet vi om utbetalningstidtabellen? Det här är vad Livsmedelsverket har framlagt den 6 oktober 2022. Jag har med gult markerat det som berör djurstöden. Ni kan lite se att allting är förskjutet. Och det kommer väldigt mycket stöd på nästa års sida. Den här finns till läs om ni går in på Livsmedelsverket och ut betalningstidtabellen så får ni fram den här. De har tagit det här fram helt på egen hand. Och från producentförbundet så kan vi inte acceptera det här förslaget. Producentförbunden, ÖSB, SLC, har inte på något vis varit med och tagit fram det här. Enligt förslaget så kommer det till ett till att många gårdar får ekonomiskt trångmål till klara av och få kassan till räck under hösten. Då pengarna kommer senare till utbetalning än vad man är van med. Gyllene grundprincipen som har gällt från början är ju att det är ett stöd man ansöker om som ska utbetalas under samma år. Och det är som ska vara förskjutits lite hela tiden. Första utbetalningen kommer egentligen i december. Många räntestödslån förfaller i oktober. Vad gör man då om inte det kommer i oktober och man har räkning till betal? Vi kommer att arbeta för att det här ska komma tidigare. Men nu är det kanske skäl för det att man ser till att man har kassamedel och tar kontakt med banken. Men nu är det så att nu är det lättare att få utbetalningarna till kom tidigare än om man börjar och ändra med räntestödslånen. Miljöersättningen helt på nästa år.
Och för enmagade sektorn ersättningen för djurens välbefinnande utbetalas i sin helhet enligt förslaget i juni 2024 och inget förskott. Nödsektorn lite bättre då djur som är registrerade på individnivå går att utbetalas. Men de facto så är det ju försämringar för alla. Sen är ju ÖSB mycket besviken på att LFAs nationella tilläggsdel togs bort. Och på enmagade sektorn så går det inte ersättas med något annat stöd. Och enmagade sektorn behöver kompenseras för det här. Och hur man ska göra det, det är fortfarande oklart, men vi jobbar ju på det att hitta en lösning. Vad är då nästa? Minister Kurvinen var i Bryssel och diskuterade med jordbrukskommissionär om att få till förändringar. Det gick åtminstone så bra att det går att diskutera vidare och arbetet fortsätter på tjänstemannanivå. Och såklart så arbetar ju producentförbundet vidare med det här när att vi ska få det till det bättre. Ändringar har kommit tidigare. I juni i fjol så meddelar Livsmedelsverket att de inte kunde betala ut EUs djurstöd på 22. Men här gick det ändrade så att ett förskott betalades. Vad är då nästa? Kommer inte förbättringar under vintern? Hur långt är ni beredda att gå? Utifrån ger man att det blir förbättringar. Vi var i ganska samma tidtabell inför den här nuvarande perioden. Och då var vi till Helsingfors den 11 mars och demonstrerade på den här traktordemonstrationen. Men vad har ni så krav för producenter nu den här gången om inte händer någonting? Skriv gärna i chatten vad ni anser att vi ska göra då om inte händer någonting. Det var en kort del för mig. Det som jag kan nämna idag också är att den här fosforförordningen har blivit godkänd. Tyvärr inte bra nyheter heller. Där kommer ju för husdjursgårdar att vara husdjursundantaget de kommande två åren. Så det är inte jobbat med att få det förlängt. Så jobben finns nog inom intressebevakningen. Ja, det här var ju husdjursstödinfo. Jag hoppas ni har fått informationen. Vill ni se det igen så kommer den här bandningen att sättas ut på NTM-centralens sida. Vi kommer också att lägga en länk till ÖSBs sida. Föreläsningsmaterialet. Frågorna ni har ställt och svaren kommer även att läggas ut och vi lägger länk från ÖSBs sida. Och fortsättningen. Arealstöden har vi talat större om nu. Det blir ett liknande tillfälle som det här. Den 31 januari. De har snabbt gått igenom vad som är på gång. För ingenting är riktigt klart med detaljerna. Sen i april. Då träffas vi fysiskt. Och har ett traditionell stödrunda då vi kommer ut. Till alla kommuner och så kan vi diskutera där och träffas och dricka kaffe emellanåt. Så behöver ni inte skriva tangentbord utan man kan faktiskt ställa frågorna live och få svar på dem. Men det här var väl allt för denna gång eller har någon till tillägg de som sitter bredvid med er? Vissa frågor så kommer svar på senare. Så
det läggs ju upp, så följ med där då det kommer upp på webbsidan. Jo, och det sätts ju upp på NTMs webbsida och på ÖSBs sida med länk. Där ska du nog hitta allt. Och jag kan också tänka mig att landsbygdskanslierna skickar ut länkar. Tack för mig, Jan. Tack för alla andra. Så syns vi nästa gång igen.